NHL. Rankad som en av de 10 bästa defensiva backarna i ligan. Svennes grabb, Jonathan Eriksson. Så det känns skönt nu att komma tillbaka och spela match på efter det långa uppehållet. Ja, det är jättekul att spela inför den här publiken. Kul att så många kunde komma och alltid kul att spela matcher. Det är därför man håller på. Det finns Christian Bokvist ifrån Per Bokvist Mäklarbyrå. Jag vill också ha Kjell Andersson, cykelvinnaren med spikerbåset. I Vita hästen nummer 22, Peter Rylander. Kvällens matchvärd, Per Lofisk, Mäklarbyrå. Och vi vill ha Kjell Andersson, fort som lagat ner till spikerbåset. Vi har ju ett pris till som ska överlämnas och det är till våran cykelvinnare Kjell Andersson. Så kommer vi få ta emot cykeln ifrån skadaren till Jonathan från Jonathan Eriksson. Vi tackar Jonathan och vi tackar självklart Fredrik Landers från Norrköpings cykelmotor.